inte. Vet du vad lille Bokomi, vi ingen ska säga så till dig. Och vi inte ska säga åt dig. Jag kan ibra då lite. Vi ska vidare på tv. Så inte. Vad kommer du till folk därifrån? Månsträder. Lalla i hals. Jag. Jalla. Hello there. A quite in Buffett. A quite by Buffett. A quite in Buffett. A quite in Buffett. A quite is 40. I did a. Right? Nay. Only fair. And they get only circle. I bet it's like it too. I do best. I guess at the very other. Mamma lille. Vad som hände? Inte var mamma, pappa lille. Vem vet du att det är ibland? Han kan ibland i lille båda skor. Fär! Du söker det vi så, kunde jag säga. Jag tycker ordentligt för att jag ska ha annan skriva. Jag ska göra det. Det är bara du ska äta på oss ibland. Att det ger så. Är det god gosse? Buffett, I quit Buffett. I quit his 40. I did a. Right? Nay. You wrote that. Do you know? I can't have a question. So, Lily.